Revisällskapet är en av våra bästa sponsorobjekt, tycker vi. Och som Gunilla sa här så är det ju revisällskapet som väljer ut vem som ska få det här revyutvecklarpriset. Men det är vi som står för kulorna. Ja, och då har vi ju en liten sån här antiklimax. Det är lika bra att säga det redan nu, va? Därför att pristagaren är inte här. Personen i fråga, vi försöker ju vara lite hemliga och göra det till en överraskning. Och försöker att göra våra årsmöten så attraktiva så att alla vill gå på dem. Men den här personen är bortrest. Vet ju om det nu och jag har en hälsning sen. Men jag tycker ändå att jag läser upp den här motiveringen på samma sätt som jag gjorde förut. Årets nöjesutvecklare. För att under alla år sedan revysällskapets bildande har bidragit med goda insatser på scenen, både genom att sjunga och agera, men framförallt för att ha planerat och iscensatt delar av eller hela föreställningar som uteslutande blivit succéer både kvalitets- och publikmässigt. Dock allra mest för att under 2013 ha förverkligat en egen dröm och samtidigt skapat ett drama som hittills saknar motstycke i vår 15-åriga historia och därmed kan ses som dess självklara juvelsmycke. För allt detta tilldelas Inga-Lill Ekström nöjesutvecklarpriset detta år. Så hon trodde att det var något med katten. Och sen så läste vi upp motiveringen i telefon då och hon var uppkopplad så att hon hördes. Men vi kom överens om att hon skulle inte göra det ikväll. Hon trodde inte att det tillförde er någonting att höra hennes chockerade stämma här. Men hon har skickat ett sms som hon vill att jag ska läsa. Och då står det så här. Det måste vara svårt att utse pristagare när så många gör så mycket och så bra. Jag är jätteglad och stolt över att ha kommit i fråga för årets pris. Efter snart ett år på latsidan får jag se till att leva upp till den vackra motiveringen. Så nu ska ni få se på grejer. Tusen tack från ett soligt Gotland, Inga-Lill. I vanliga fall när man delar ut sådana här priser brukar man ju stå med en stor check. Lekebergs Sparbank fyllde 110 år förra året och vi är lite modernare än så, så vi swishar över pengarna till Inga-Lill Ekström. Det kan ni prova ni också. Välkomna. Ja, 5000 kronor är det här priset på. Ja, Micke, vi går nog ner. Så blir det en liten film om Inga-Lill. Sen är det musikkorea. Jag skulle vilja passa på att rikta ett särskilt tack då till en person som står här, för utan henne så hade vi inte haft någon Lekeberg Eurovision Song Contest överhuvudtaget. Hon står där i sin fina cerisa 60-talsklänning, Inga-Lill Ekström. Let's
lufsa av sig en och så kommer nästa. Och därför kommer det att vara flyt i det här. Och det kommer ni att se, det finns jättekorta scener. Och då är det någon som passerar och gör någonting eller någonting sånt, va? Mm. Jag behöver inte berätta det här för er. Vi kör igång istället, tror jag. Det är Claes Henrik som skriver obegripligheter mellan raderna. Adolfin ger Julie ett brev som hon går med till Amanda. Och Amanda är Ingela. Ingen annan källa till Claes Henriks vetskap kan finnas än att han har blivit din förtroliga. Claes Henrik lider och försvinner åt ett annat håll. Förbannade bort! Gå upp här och det är väldigt somrig och fin dag. Så ni går under dialogen här och ut här och ställer er, va? Ni börjar prata på vägen där. Och du är lite dum och dum. Vi börjar prata där nere. Ja, nej, vi kan väl säga att ni börjar prata där. Vi får se er i Sverige hur långt det är. Jag tror att ni står på scen när ni börjar prata. Vi har ju och Svante och Maj. Vem är inte? Susanne här, men hon brukar vara här. Så har vi dansarna och så har vi Aki och så har vi Daniel och Ben är ju sjuk tyvärr. Frågan är om du stannar en stund och försöker att köra den här 33an när vi nu har musik. Jag ska aldrig mer locka Ferdinand. Aldrig! Och Jesus, en officerskappa. Han närmar sig, och Gud, låt mig gå i fred. Flicka, det är inte gott att gå ensam så sent. Jag ska föra dig hem. Gå, min herre, jag känner min väg. Misstänk ingenting av mig. Jag ledsagar dig. Var bor du? Min herre bär mask. Jag kommer från maskeraden. Jag behåller min mask för värmen. Och du fryser säkert, flicka. Se här, jag hänger hälften av din kappa över dina axlar. Så går vi. Jag fryser det visst. Tack, min herre. Låt mig försöka, Inga Lidl.